Jag heter Pontus Bengts och jag är 28 år gammal. Jag har gått på sjöfartsgymnasiet i 3 år med inriktning vaktstyrman. Sen har jag utbildat mig i Åbo till sjökapten. Jag jobbar som andre styrman ombord. En vanlig arbetsdag börjar klockan 8 på morgon. Sen beroende på om vi är i Eckerö eller Grisland på morgon så är det olika uppgifter. Arbetsdagen är ungefär 11 timmar lång, ibland 12. Det beror på lite. När jag är på jobb så jobbar jag antingen 10 eller 11 dagar. Sen är jag hemma lika länge. Sen jobbar jag 10 eller 11 dagar igen. Sen är jag hemma 21 dagar. Så för varje dag ombord så tjänar jag 1,5 dag hemma. Det tycker jag är ett jättebra system. Mina arbetsuppgifter är varierande eftersom vi bara är 2 styrmän ombord här. Så det är allt från sköta landgången till hålla koll på säkerhetsutrustningen ombord. Då tar vi livbåtar, mätstationer, allt som hör kring där. Jag har även sjukvårdsansvarig ombord. Och sen förstås så kör man fartyget också. Med mitt arbete så trivs jag jättebra. Det är 9:e året här nu. Så det är väl ett bevis på att jag inte har tänkt på att byta eller funderat på att byta. Det är jättebra. Det bästa med mitt arbete är gemenskapen ombord. Vi är mycket sammansvetsat gäng här och det är ju saker att man trivs ombord fartyget man ska jobba. Så det är allt mycket lättare. Så det är bra arbetskollegor, ska jag säga att det är det bästa. Arbetsmiljön ombord, måste jag säga att det är mycket bra. Det är som sagt jättebra arbetskamrater och kollegor. Och alla har en egen hytt, egen toalett. Maten ombord är jättebra. Vi får frukost, lunch, middag, kvällsmat lagad av en personalkock. Man behöver inte vara hungrig här. På fritiden ombord så finns det en hel del grejer att välja mellan. Vi har till exempel ett gym med mycket utrustning. Sen har vi ett pingisbord som vi brukar spela på. Så har vi även luftgevär vi brukar skjuta med. Sen ordnar vi även aktiviteter i land. Det kan vara fritidskassan som ordnar eller så gör man det privat. Samlar ihop ett gäng och får hitta på något roligt. Och det är främst när vi ligger i Grisland på kvällarna som man har tid. Arbetsmarknaden känner jag inte till så jättebra faktiskt, för jag har inte sökt ett jobb på 9 år. Eftersom jag trivs så bra här. Men enligt mina kollegor, en del som matroser som söker styrmansjobb, så kan det vara lite svårt, men det finns jobb om man söker sig längre ut i världen. Att jobba i land så har jag faktiskt aldrig funderat på. Jag jobbade i land en sommar när jag var 15. Sen dess har jag bara gått på sjön. Det trivs jag jättebra med, så det landlockar inte alls för mig. Att vidareutbilda mig har jag inte heller funderat på. Det är sjökapten jag är nöjd med. Det är ju min vidareutbildning efter sjöfartsgymnasiet. Jag skulle rekommendera ungdomar att söka till sjöfartsgymnasiet, för att jobba på sjön är ett intressant och spännande jobb. Man har möjlighet att komma ut i världen och se många platser och träffa många olika människor.